afton och hjärtligt välkomna till Bäst i test, programmet där snabbhet och råstyrka ofta besegras av list och teknik. Och för att de tävlande ska göra det bästa så har vi också det bästa av alla priser, nämligen en byst av mig i guld, El Babbo Grande, som en ensam segrare går hem med när säsongen är slut. Och jag tycker att vi börjar med att kalla in den fasta panelen. Vi har myskoxen från Sveg, Erik Ekstrand! Det lilla lammet ifrån Mönsterås, Marika Karlsson! Vi har vildfålen från Växjö, Ola Forssmed! Vi har sångfågeln ifrån Vingåker, Ellen Bergström! Och vi har världens enda flygande kiwi, Al Pitcher! Hjärtligt välkomna till er panelen och ett speciellt välkomnande till dig, Al. Thank you, Babben. Du är en av mina favoriter, måste jag erkänna. Men hur länge har du bott i Sverige? Seven long years. Mm. Det här är ju problem som många har när de flyttar till Sverige, att alla svenskar vill så gärna visa hur duktiga de är på engelska, så att du får inte träna din svenska överhuvudtaget. No, they try and then they just get very disappointed in me. Oh yeah. My children especially. One day I'll get it and I think it'll be a dialect that people, it's not quite svenska, but it's something else. Ja, det blir bra. Ja. Det blir jättebra. Tack. Okej, okay. Och resten av panelen, hur känner ni er? Taggade idag, eller? Ja! Ja, jag vill bara börja med att säga att jag tycker att du är jättestilig idag, Bebbe. Ja, men tack. Ja, varsågod. Smickel. Ja. Jag ska också presentera den bottenlevande organismen som sitter här till mitt vänster. David Sundin! Hallå, hallå. Ja. Trevligt, trevligt att vara alltid vid din sida, Babben, och alltid dig trogen. Ja, du smickrar. Du är mer fjäskande än en labrador som vill ha köttbullar, ska jag vilja säga. Fast det är så du inte dräglar på den här fina flugan som du har fått ha med. Nej, ja, det ska passa mig för. Mm. Se till att komma igång med programmet istället. Tack. Det ska vi göra. Vi ska sätta igång med vårt första test. Och apropå vått och torrt som vi håller ihop i, det här testet är lite fuktigt. Hej, hej. Du behöver inte stå här bakom träd och sura. Du kan väl vara inne med oss andra? How are you? It just seems so serious sometimes. Lara? Skapa det högsta plasket. Du har 15 minuter på dig och ett försök. Innan du börjar ska du säga vem du tror kommer vinna uppdraget. De som gissar rätt kommer att få 5 extra poäng. Din tid börjar när David sågar till. Sågar till? Det är jag som vinner. Du gissar på dig själv? Absolut. Ja. Jag tror Ola gör det. Do you know what? I think Marika is going to win this. Marika? Oh, yeah. You. Men jag gissar på Al Pitcher då. För att jag vet inte vem det är. Då börjar din tid nu. Plask. Jag måste ju ha vatten. Vänta, det här är svårt. Men det ska bara vara ett ljud alltså när något träffar vattenytan. Det högsta plasket. Gud, vad svårt det är. Men når vattenslangen hit? Han var seg. Vatten. Snabba ryck nu. Så. Men nu ska jag ju för fan upp på taket också. Det är inte ens tänkt på. But I'm not sure if height is the thing. Åh, jävlar. Is it height or is it power? Power or height, yes. Du har ett nytt kärl varje gång. Testar lite olika kärl. Oh. Or you go both. Power and height. Ungefär vad är det som du ska göra? Inte avslöja. Det är som att be Jola Ber och liksom visa den på första dejten. Det går inte, utan lugna dig.
Jag tänker att jag, om jag slår till så borde det ju komma högt, tänker jag. Men högre kan ju också vara ljud. Mm. Jag gör det samtidigt. Jädrar, vilken motig bark det var idag! Yes. I can test without... I'm not gonna try and hit it. Okay. I just want to see... I don't know what that was. Här kommer det största skvättet i bästa testhistoria! Be splash, my precious. Be splash. Och så högt plask. Wow, that got wet up there. Oj! Yes! Där uppe ni! Högsta plasket idag! Högsta plasket! Wow. Ja, det var alltså två moment i det här testet. Dels gäller att skapa det högsta plasket och dels att gissa rätt på vem som skulle vinna. Jaha. Och får vi höra lite resultat? Här? Ja, man fattar inte. Det är helt omöjligt. Ja, inte helt omöjligt. Nej. Jag har ju granskat det här noga mot den här otroligt långa linjalen. Ja. Och då sett att Marikas plask var 1,97 högt. Ja. Men otroligt brett. Ja. Jättebra! Ja, det är bra. Det är bra. Eriks plask var då på 2,40 meters höjd. Det är högre. Ja, snyggt. Mycket bra. Ellens sammansättning där kom 3,75. Ola, 4,24. Oj! Ja. Oj, oj! Bra! Och Mr. Pitcher, hans plask var 4,42. Yay! Oh. Mest. Yeah. Personal record. Det alltså Al Pitcher som vann och Ellen som gissade på Al Pitcher, för det gjorde ingen annan. Nej, men det lönas ju att vara lite synsk ibland, så du får 5 extra poäng. Oj. I den här utmaningen. Jag delar ut resten. 1 poäng till Marika, 2 till Erik, 4 till Ola, det blir 5 till Al och hela 8 poäng till Ellen. Oj. Snyggt jobbat. Där tar vi igen. Då är vi igång, men vi måste ju ha något att tävla om. Mm, absolut. Ja. Och för att lösa det så är vårt nästa test en sån kallad pristävling. Där våra tävlande har tagit med sig det bästa älgrelaterade objektet. Mm. De här objekten då bildar en prispott som vinnaren tar med sig hem härifrån ikväll, vare sig de vill det eller inte. Ja. Men det bästa objektet får alltså poäng och det är Babben som bestämmer det. Mm. Och vad har vi då att titta på här? Ellens morfar jagar älg, och här har vi beviset. Vad det är allt! Smått obegripligt, men Marikas val är en dammsugare från 70-talet. Vad det är bättre! Erik kastar in ett japanskt älgpulver i potten. Frågor på det? En DVD med torka aldrig tårar utan handskar. Ja, varför inte? Eller varför? Ja, jag tyckte det. Och Al Pitcher bjuder på en tacotallrik. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Jag har lite följdfråga här. Erik, japans är det pulver. Ja. Vad är det som är malt? Är det svansen? Nej, men alltså, det är ett pulver från en del av älgen. Som är... en utstickande del av ja, älgen. Ja, det kan man säga. Ja, jag förstår. Okej, okay, vi råtar inte mer i det. Ola, en DVD, det är ju klockrent. Det var en vit älg som återkom i den hela tiden. Dammsugaren, Marika, nu måste vi nästan... Ja, det är lite långsökt, men det är så att när jag var 6 år så krockade min familj med en älg. Och det är ju inte roligt egentligen. Nej. Men sen så gick då fönsterrutan, eller bilens ruta, sönder precis bredvid mig. Så jag fick fullt med glassplitter i håret. Mm. Och då tänkte alla, hur ska vi få ut splitter ur hennes hår? Det går liksom inte att kamma ut, det kommer riva sönder hela botten. Och då bodde jag just i Småland och det var någon som sa, men vi kanske ska testa dammsuga håret. Ja. Så det gjorde de det, de dammsög och man bara hörde... Ja. Så därav får man den här fantastiska dammsugaren med sig. Det är ju... Och Al Pitcher, vad... it's just a disaster. I did not get a note. I just got a phone call saying like, helg. And I thought it was something to do with the weekend. Helg-relaterat, okay. So I've made a complete cock-up on national TV. So thank you. Det blir 1 poäng till Al Pitcher på den här utmaningen. Och jag skulle vilja dela ut 5 poäng till Marika. Åh, oh, tack! Mycket bra där. En 4 till DVD-en, för det var relaterat. Och
den malda stoltheten får 3 poäng. Och Dine, Finne, Elihorn, de är ju ganska vanliga tyvärr. Och det är inte så många taggar på dem. Så det blir 2 poäng till Ellen. Och då är man ju lite nyfiken på ställningen, David. Mm, det är ganska häftigt faktiskt. Mm. Vi har Erik på 5 poäng, sist alltså. Va? Eller jag sist? Ja. Och på en delad plats sen kommer Marika och Al på 6 poäng. Ja. Vi har Ola på 8 poäng och i ledningen Ellen på 10 poäng. Yeah. Yeah. Bra. Jag ska nära dem. Då tycker jag att vi raskt går vidare till nästa test. Mm, det har blivit dags att bege sig till testhuset för kast med oerhört liten boll. Det var långt. You're the one that's freaking me out. Especially at that height. Sorry about that. Skicka iväg ärtan så långt bort på den röda mattan som möjligt. Du får inte passera repet när du utför uppdraget. Den som skickar iväg ärtan längst vinner. Din tid börjar nästa gång du blinkar. Okej. Och var har vi ärtan? Där är ärtan. Det är en riktig ärta alltså. Ja. En färsking. Jag blinkar åt dig. Tack. Ja, man skulle alltså då picka ärtan så långt som möjligt på den här röda mattan. Mm. Men ärtan måste stanna kvar, landa på mattan och sen stanna kvar då på mattan. För här gäller det ju, det är lite lurigt, för här gäller det ju att vara smart så att man inte bara kastar iväg ärtan lite sådär random och så rullar den av, för det är svårt att hitta den i gräset. Exakt. Så det kan väl inte vara någon som var så dum att bara kasta ärtan utan att tänka på det innan. Vi skulle kunna börja med att kolla på Erik och Ola faktiskt. Nej, men jag vet inte för material i den mattan ska ju liksom nu blir jag otrygg. Först att jag blir trygg. Det verkar vara någon mer som gjort bort sig ordentligt. Nej, men jag känner mig trängd och ledsen. Vi tittar på hur det gick för Erik och Ola. Varsågoda. Så långt bort på mattan som möjligt. Ja, det är ju för fan bara kasta då. Ja, det där gick ju ingen bra. Ska den ligga kvar på mattan? Ja. Är det viktigt? Det var inte bra. Det är ganska viktigt. Okej, ärtan. Nej, det är inte bra. Nej. Har vi reservärter? Nej. Nej, men satan. Det var en tråkig start på det här uppdraget. Kan det varit så där långt verkligen? Kan det ha varit det? Nej, det kan inte ha varit, va? Jag tar hjälp. Jag tycker... Du är en riktig ärta, tycker jag. Är du med? Ja. Ja. Ja! En och 10. Ja. Det får duga. Ja. Nu har alltså Erik letat efter en ärta i 9,5 minut, skulle jag säga. Ja, det här har varit... Otroligt spännande. Det här har varit de starkaste minuterna i mitt liv hittills. Och då har jag ändå varit i Tyskland 2 gånger, ska man ha med i den beräkningen. 10 sekunder kvar. Ja! Nu vill jag ju inte hitta den! Nej, hittar den, nu blir jag ju tokig! Nu trodde jag att du skulle hinna 5. Kan den ha rullat in under kanten? Det kan den ha gjort. Kan den ha gjort 2, det? 2-1. En skalbagge räknas det! Där är tiden ute. Då sätter jag upp dig på 0 meter. Ja, det är det som är så orättvist inom idrotten, att det är liksom så binärt. Det blir antingen fiasko eller flopp för mig. Nu ska jag ta en kik. Prata mig igenom din upplevelse. Vi var på 6 meter. Ja, vi var förbi 6 meter, tror du. Vi var förbi 8 meter, säger du. Nu ska vi se. Men herregud. Tror du att den var så pass långt ut, alltså? Nej! Äntligen är det fredag och fredagsunderhållning. 2 killar som letar efter en ärta i 10 minuter. Kan det bli bättre än så?
Man undrar lite, har ni något konsekvenstänkande alls när ni bara kastar det här är ni kan inte göra ett sådant uppdrag. Det här är som att ta sina barn typ till en bilskrot och säga så här, spring in och lek, ungar. Så var det när ni gav mig där uppdraget. Samtidigt, prata nu, Ola. Prata. Till skillnad från dig då så är jag ju lösningsorienterad. Ja, absolut. Ja. Jag tyckte det var... Du tog, grabbade tag på en praktikant där och hivde iväg helt enkelt och sa, du är en ärta. Ja. Ja. Men ska vi titta på några som kanske inte bara gjort så där? Det fanns några som hade lite bättre tur när de tänkte än de här två killarna, nämligen Marika och Ellen. Oj. Antingen skickar man iväg, man kan ta en sked och bara... Eller som man gjorde med det var hårdärt när man var liten. Nu försöker jag hitta typ plankor som jag kan lägga längs sidorna. Ni vet, som när barn spelar bowling så brukar det alltid vara så här räddning på kanterna. Här finns en sax som man kan korta. Eller så det är väl bara att kasta annars massa gånger. Fast det skulle behöva lite tyngd, den är så liten. Den här är bra och den här är bra. Halva tiden har gått. Det kan gå. Det kan det. Jag tänkte den här är ju bra att kasta. Eller? Snopp! Men buskiskan inte... buske! Nu kör vi. Jag har ingen munstycke. Kommer det i något ens en gång? Shit! Åh, oh, det kommer vatten! Den ligger där. Är du nöjd med det här resultatet? Jag är nöjd! Okej, gå på hur långt du blev. Ja. Nej, fel håll. Lag! 13,5 meter! Förlåt? 13,5 meter! 13,5. Tre. Och nu ska jag äkta det här! Tiden ute. Bra! Jag är nöjd. Ja, det ska du vara. Wow! Men Ellen, du fick ju bara någon härdsmälta där på slutet. Tänkte du att jag står i alla fall bakom repet? Ja, men tiden var ju ute då. Men det var ju då jag kom på det smartaste, att jag skulle ju bara ha flyttat repet framför mig. För man fick inte passera repet, men då hade jag aldrig passerat det. Nej, det är sant. Så dags. Marika, det märks att du är från landet, för att det ser ut som du var och slang i bensin. Ja, nej, men det nej. Utan här är det snarare tecken på att jag är från Lund, akademikerstaden. Så man märker här att jag kan tänka lite. Även om Ola var i lösningsorienterad, det är med att du faktiskt löste i och för sig ett självförvållet problem, i alla fall. Men jag är ju från Växjö. Ja, du är ju det. Talar sig tydliga språk. I alla fall, vi har ju Mr. Al Pitcher kvar. Ska vi se hur du klarade den här utmaningen? Time is not the problem. Luck is what I need. Yep. I just go, I'm going to go for it. For fun. I'm just going to have a go. We're going the distance. How far was it? 18 something. Yeah. I mean, that's amazing. Look how long that is. It might be. We don't know. That will not be beaten. Blir jag helt knäckt? Ja, jag med. Jag har ansikt med ett rör, lagt ut en slang, spolat vatten. Du bara står så här, fluff. Och så kommer det hur långt som helst. Ja, men vi bryr oss inte jättemycket om hur man kommer fram till sitt resultat. Utan vi mäter bara rent objektivt hur långt ärten kom. Och jag måste säga, det var ett fantastiskt kast. Du, vilket flow. Du liksom bara, är det en... Pitcher, innit? Pitcher, yes. Är det en nationell sport på Nya Zeeland att man kastar ärtor? Not all vegetables, but we're very good at the pea. Yeah. You know, yeah. That's been, you know, I like your style, Marika, but we wouldn't use that in our country. it was just go for it, you know. Yeah. My country was behind me.
And we did what we had to do. Yeah. And, you know, I'm seeing these clowns have a go. Yeah. And I'm knowing deep down I've got this. Ja, har han det? Har han vinner? Vad blev resultatet här? Ja, vi ska se här då, efter att noggrant ha mätt avståndet till ärtan och repet, så Marika kom ju 13,5 meter som vi kommer ihåg med sin fantastiska slanglösning. Och Al kastade bara iväg den. 18,1 meter. Nej! Jag är så besviken. Det är ju... Men jag... En liten försiktig fråga bara. Men personligen kan jag tycka att jag förtjänar ett stilpoäng. Jag känner tvärtom. Tycker inte ni för den här... Ja. Lösningen, det är, jag vet att det är, Babben, det är du som bestämmer. Jag ville bara, ifall du hade missat det så kunde jag, ville vi, jag och publiken bara påpeka. Det du säger är att Babben är senil, dement och ful nu. Nej, inte alls. Det är det du ska höra, Babben. Att det är mycket för Babben att tänka på. Då kan man missa de här lilla plus. Det är mycket att tänka på, men du har redan fått 5 poäng för din dammsugare. Ja. Så jag tycker att du kan lugna ner dig några hektar och så tar vi nästa test. Hello. Spela in en musikvideo till en barnvisa. Du har 45 minuter på dig. Din tid börjar nu. I've got a few favorites. Yeah. I might go Imsy Vimsy. Den här kommer jag vinna. Grattis. Tack. Tack. Det är väl inga konstigheter här egentligen. Välj en gammal barnvisa, spela in en musikvideo och den som Babben tycker är bäst, den kommer vinna. Ja, man ska inte krångla till det onödan. Och vem ska vi titta på först? Det har ju skapats en hel del kvalitativa produktioner här. Men vi kan väl börja med att kolla på Al Pitcher. Mm. Quality. Ja, jag har några följdfrågor här. Till exempel, varför var du fransk? Sniggle the snail, they eat the snails. Ah, bra där, okej. Okay. Varför var min bisittare här kalkon? I can't answer that one. I don't know, I think it was 2-for-1 on the dress-up kind of things. Yeah. Okay. And I've always wanted to work musically with David. Yeah. You know. Vem har inte... As I'd like to always be really happy working with you today, Bubba. Tack så hemskt mycket. Eventuellt kan det ligga en liten stilpoäng här, men vi får väl ta och titta vidare här. Vem har vi härnäst? Ja, nu blir det lite tuffare, för nu är det Ellens tur. Wow. Mm. Oj. Tuff tjej. Verkligen, wow. Old school hiphop. Beastie Boys hade inte gjort det bättre, skulle jag vilja säga. Nej. Också kul att säga att David fick en liknande roll som din bitch. Så, kanske inte Guldbagge-nominering för den, men ändå... Bra utklädning. Det ser verkligen ut som ett får. Jag tänker på de här Backyard Babies. Fast det är inte riktigt hiphop, va? Nej, det är inte. Nej, det var inte det. Tänker på. Joke, det är det vi tänker på. Ja, sorry. Jag tycker vi går vidare. Det här rullar ju på. Herregud, vilka bra videos. Vi ja, det har blivit dags för Hollywood-regissören Marika Carlson. Yeah. Wow. Det var en tjej. Du. Det var en grabb. Du. De simmar ut. Du. Och längre ut. Du. Men då kom hajarna. Jag fastnade. Pappa haj.
Ursäkta, stopp, tack. Jag tror jag har fått se det jag behöver här. Jag vet inte, alltså, hur lång är den? 3 minuter och 45 sekunder. Okej. Okay. Tack. Jag har sett det jag behöver. Jag kan säga det redan nu. Marika Karlsson, 1 poäng. Vi går vidare. Tack. En sån sågning. Nu har det blivit dags för någon som ska ta med oss på en resa i tid och rum. Ola Forssmed. Vi är musikanter att vi från Skaraborg. Hey! Vi är musikanter att vi från Skaraborg. Hey! Vi kan spela. Hey! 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 Vi kan spela. Hey! Hey! Flöjt! Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet. Hey! Vi kan spela. Hey, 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 hey. Vi kan spela bas, viol och flöjt. Ja, Ola, jag måste fråga, vad är budskapet här? Är det ett svamp och bli en lite roligare musikant? Ja, alltså jag har ju svårt för att dansa åt andra hållet. Som hjälp av flugsvamp så... Ja, så det blev det lättare för mig. Jag säger inte att det är det man ska göra. Nej, bara men har du tänkt på att det är barn som är målgruppen här? Ja, så ser inte jag det. Nej, du satsar på vuxenmarknaden. Ja. Ja, vi knyter ihop säcken nu, David, herregud. Ja, nu är det faktiskt bara ett cineastiskt epos kvar, och det är Eriks. Jag har det, skurken, det var ju olyckligt det där, men ja, Hasse heter jag och ska köra dig till fängelset. Då ska vi se. Ska jag bara låsa dörrarna så ska vi komma iväg. Vart gjorde man det? Glöm det! Jag drar! Nej, men vad fan? Inte nu igen, helvete fan! I ett hus vid skogens slut, liten tomte tittar ut. Haren skuttar fram så fort, knackar på dess port. Hjälp, hjälp, hjälp du mig, annars skjuter jägaren mig. Kom i stugan in, räck mig handen. Ja, det var ett riktigt drama det här, måste jag säga. Hur fick du den här idén? Ja, men det handlar om att man måste våga gå till sitt inre barn, tror jag, när man ska skapa något sånt här. Okej, men då tycker jag att vi ska sätta poäng på det här. Och då säger jag så här. Ellen, drum and bass, aggressiv kameraplacering och dessutom ett lamm. 5 poäng. Yes! Oh! Erik, kort och koncist, mycket drama. 4 poäng. Ja! Äntligen! Eller ser jag för? Nej. Ola, trots misstänkt doping, 3 poäng. Är pitcher bra, men inte tillräckligt bra. 2 poäng. Och Marika, motivering och överflödig. Vad är ställningen? Ja, räknar jag ihop det här så har det blivit som så att Ellen har stuckit ifrån nu de här som låg i toppen. 16 poäng. Etta Ellen. Och sen så har vi Ola, 2 på 14 poäng. Och sen Al på 13 poäng. Och sen är ni med ju också, såklart. Vad är vi tävlar om? Vad vinner man? Ja, vi tävlar ju om då de här älg/helg-relaterade produkterna. Sånt, en tacotallrik och en gammal dammsugare som man kan vinna. Precis. Och nu har vi kommit fram till punkten som heter Mitt i programmet. Och David vill ju bli skjutjärnsjournalist så småningom, så vi låter honom över lite grann på dagens gäster i det här programmet. Så varsågod, David, då lämnar jag över till dig. Och I'm sorry about this, Al, but... Okay. Yeah. I can call you Al. Jag kommer att översätta, so I will make a translate. So, du pratar ett annat språk. You talk someone else language. My own. Yeah, it's your own. But yeah. Du kommer från Nya Zeeland, from the brand new Zealand, from the land down under. Yes. Can't you hear the thunder? I it is all new. Used to be the old.
Sealand. And everything where you come from is the up is down. It's upside down. Where you live, where you lived. Now you are upside down. This is our normal. I think after a certain amount of time, you get used to it. You know, like under lag. That's very good because congratulations, Al Pitchman. It's dags att spela upp och ner. Yeah. Hey. Upp och ner. Upp och ner. Upp och ner. Al, you have a letter under the cushion that you're sitting on in the sofa. Can you take it out and read it to the rest of the contestants? Rita, in anatomist, correct, och fullt fungerand. That. Sikel upp och ner. Ni är 60 sekunder tid börjar när David sager till. Då ska alltså rita en cykel som är upp och ner. Ni får inte någon gång vända på ert ritpapper. Ni får inte vända på er själva och stå på huvudet eller så. Utan ni ritar cykeln så att hjulen är uppåt, sadeln och styret är neråt. Det här ska vara en fungerande cykel så gott som ni bara kan. Vi kommer sen att se vem som har den mest lika en cykel. Alltså vi jämför med en cykel och en bild helt enkelt. Ja, ni har en minut på er och David kommer att starta detta. Nu. Och glöm inte bort då alla detaljerna som gör att cykeln fungerar. Ni får ju tänka då, vad är det som gör att en cykel fungerar egentligen? Om du slutar prata så man kan liksom tänka hur cykeln ser ut, det hade varit mycket lättare. Men jag tror att det spelar ingen roll om du har en cykel i huvudet. Halva tiden är Marika. Man sitter på något, det kanske ni känner till när ni är ute och cyklar. Tänk er själva på en cykel som är upp och ner då. 20 sekunder kvar. Vad är det? Nej, det är däremellan. 15 sekunder kvar, sen kommer jag säga åt er att lägga ifrån er pennorna. 5. Shit, vad bra, Al. 3, 2, 1, 0. Lägg ifrån i pennorna. Och för att kunna bedöma det här behöver vi nästan ha en riktig cykel att titta på, tycker jag. Mm, kan vi få in cykeln? Ja. Ja, det är pakethållare på cyklar. Det hade jag glömt bort. Ja, nej, nu är man lite trollbunden. Sällan har så många tittat på så lite så länge. Kommer du inte ihåg Marikas musikvideo? Ja. Nej, så visst var det ett fint. Ska vi se. Då ber jag Ola att vända upp sin teckning och visa den, så ska vi ta en titt. Oj. Den är lite bananformad. Sen är det lite lustigt för att den där går inte att svänga med. Eftersom du har monterat hjulet här framme någonstans. Ja. Och styret sitter där på något vis. Då tackar vi dig för det och så tar vi en titt på Marikas bild. Oj. Då ska vi se. Det är så här farfarscykel. Jag blev så stressad för du pratade hela tiden. Ja, så det här får jag ta på mig såklart. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Men vi kan se att du har tramper, men de sitter på en pinne bara. Och det trampar man där, då händer det inte så mycket utan det vi eftersöker det är en kedja som... Den här är en nedförsbacke. Ja. Al Pitcher, can we see your bike? Okej. See, Marika was going bra, and I was just continuing. Ah, okay. And she's, I don't know what it is. Okej, då kollar vi på Eriks. Försöker bara tänka. Då ska vi se. Oj. Det här ser ganska bra ut faktiskt. Wow. Vi kan se klart och tydligt att du har fått till den här lilla, vad man kallar för framböjen. Man ser att den går att, förmodligen går att styra med. Inga pakethållare, men en funktionell cykel. Lite funktionell kanske. Den här eken då? Ja, det kan vara lite... Här kan det bli svårt kanske om man köper på någon sten. Men det där är en fungerande cykel, ska jag säga. Det är det. Ska sägas. Tack! Absolut. Då tar vi titt på Ellens cykel. Nu ska vi få se på något fantastiskt. Oj. Vi har en pakethållare. Vi har ett styre, vi har en sadel, vi har trampor och en kedja som driver bakhjulet. Här dock går det en lustig pinne. En rak pinne som jag tänkte... Det innebär att du kan inte...
använda dig av kurvor i trafiken. Nej. Utan det här är en så kallad rakt framcykel. Då lämnar jag över det här till Babben för poängsättning. Ja, tusen men tack så mycket. Det här ska ju bli ganska enkelt. Jag skulle vilja säga så här att jag ger 5 poäng till Erik. Ja! Bra. Något jag kan. Jag ger 4 poäng till Ellen. Ja. Ja. Och jag ger 2 poäng till er övriga. 2 poäng var. Det var snällt. Tack. Ja. Inte så väl förtjänt om poäng. Bra jobbat. Då tycker jag att vi rullar vidare. Mm. Då har det blivit dags för ett fruktansvärt test. Du kommer fatta när du ser det, Babben. Jag fattar redan. Frukt. Tjena. Göm ananasen på din kropp. Ingen del av ananasen får kastas. Du har 20 minuter på dig. Sen kommer David genomföra en okulärbesiktning. Flest felaktiga gissningar från David om vart du gömt ananas vinner. Din tid börjar nu. Okej, jag behöver saker som ser ut som ananaser helt enkelt. Det gällde alltså att gömma ananasen på sin kropp på ett så fiffigt sätt som möjligt så att jag helt enkelt inte skulle kunna hitta den. Och så fick man då poäng varje gång som jag gissade fel när jag gissade sen. Ja. Vi kan väl börja med att titta på hur det såg ut när de förberedde sig inför den här uppgiften. Spännande. Alltså det är minst troligt att han skulle gissa att den låg i trosan. I'm a man. Han vågar ju aldrig säga den ligger vid din vagina. Det tar han ju sist. För man måste ju känna in situationen först. Så det tror jag. Aj, vad hård! Kanske lätt att gissa här. Jag kan inte ta tillbaka det nu. Det är en jävla dålig idé. We're all thinking it. But it's not gonna happen. Om man stoppar in den här i stjärten. Det är aldrig. Då kommer det aldrig ut. Jo, aha. Man skulle aldrig gömma på den platsen som syns mest. Man gömmer ju någonstans där allting annat är mitt i allting. Det är ju liksom så det är med gömteknik. What do you want to be when you grow up, young El? I want to be in Sweden sticking bits of pineapple all over me. Jag måste börja med att fråga här, Ola, hade du ombyte med dig? För du hällde ju bara annars rätt ner i... Nej, jag luktade väldigt fruktigt där resten av dagen. Ja, det hör. Lite fruktig deodorant där. Ja, jag tänkte att det kan ju liksom bli en viss utdelning på det då. Men det blir väldigt mycket flugor istället. Bananflugor! Ja. Men du åt ju också väldigt mycket. Har vi någon uppgift på hur... Har vi någon estimering av det? Hur mycket kan... Ja, jag uppskattar det till ungefär 412 gram ananas satt han i sig. Ja, det är bra. Det är ganska Ja, okej. Okay. Får vi se hur det gick? Det här är ju väldigt spännande. Ja, vi tar en titt helt enkelt. Mm. Hur var det här då? Bra. Tackar som frågar, det är bra. Ellen, har du ätit någon ananas? Nej. Ola Forssmed? Ja. Har du ätit någon ananas? Ja. Al Pitcher. Mm. Do you have any pineapple inside your mouth? No! Yes! Har du ananas i luvan? Ja. Ganska mycket ananas. Mm. Erik Ekstrand. Uh-huh. Har du någon ananas här i ryggslutet? Nej. På huvudet? Nej. Det ser ut som att du har ananas på huvudet nämligen. Mm. Mm. Har du ananas kring bålpartiet här någonstans? Nej. Då ber jag om ursäkt.
I eller kring rumpan? Ja. Har du någon ananas på benet här vid vid den här invirat kring en duk? Ja. Har du någon ananas på låren? Nej. Vem har ananas på låren? Det har du, ja. Det har du, ja. Är det här all ananas? Ja. Du har jobbat. Tack. Har du ananas i eller kring rumpan? Nej. Den är så här. Ja, ja. Ett ja där på det. Det ser vad mycket där, ja, bissarna. Ja, du tänkte att det skulle passera, vilket det gjorde. Vilket det gjorde otroligt länge. Ola? Ja? Är det här all ananas? Det är all ananas. Då var jag klar där. Ja. Jag ska gå och spy. Ja, det var mycket som hamnade i mag. Ja, fy fan. Ja. Hemskt. Har du protokollet, antar jag, på hur mycket felgissningar det blev? Ja. Mm. Och det gäller då att få så många felgissningar som möjligt. Och Ellen fick då 2 felgissningar och sen gissade jag rätt att det var benpartiet som... Jag fattade inte att man skulle dela på ananasen. Ja, jag tyckte din idé var briljant. Ja, alltså en massa stora andra grejer. Jag tänkte så, slippa det här slabbet och kladdet. Jag hade ju ananas på låren. Ja, jag var helt rann hela dagen. Liksom. Ananas på låren. Ja. Ja, sen har vi Ola på 8 felgissningar. Al, 9 felgissningar. Marika, 10 felgissningar. Och Erik vinner på 16 felgissningar. Viktiga poäng för mig där. Superviktiga poäng. Nu kommer du. Ja. Jag tycker vi går direkt vidare. Vad blir nästa test? Ja, det är ett test där det gäller att inte börja greena. Så green. Hej, hej. Hej. Golf. Hallå där. Ja, där var du, ja. Ja, hallå. Hello. Välj en boll och en klubba. Du får inte ändra dig när du gjort ditt val. Du har 3 försök på dig att slå ett så långt slag som möjligt. Längst slag vinner. Oj! Är det en liten, liten ost som ligger där i gräset och ler mot mig? 3 goes, ja. Det var supersvårt! Mm. Man fick alltså välja på en biljardboll i tyg, ganska stor, en kokosnöt, en pingisboll och en liten, liten ost som boll. Och sen fick man då välja på en klubba, brödspade, stekpanna eller fiskespö. Och sen när man hade gjort sitt val, då fick man slå sitt kast, så att säga. Och ja, hur gick det för dem? Ja, det var lite blandad kompott, skulle jag säga, men vi kan väl börja med att kolla på Al Pitcher. Yeah, I think this is the... I'm not very good on the old fishing rod. I think this will give me a bit of hit. With that, with the frying pan and the cheese, you have 3 attempts. Let's be honest, not a good start. 7 meters and 20 centimeters. But that was a big disappointment for everybody. Försök 2. Decent, absolutely decent. 19 meters and 50 centimeters. Do your best, cheese. Fair the I think this will be the winner. Can't do it again. Hur var det, Al? Ångrade du? Did you regret your choice of tool? Especially when the cheese started giving up on me, yeah. Yeah. It just started like, it was a disgusting. Du ville haft fiskespöt då. Yeah, and David's not, he's not there to encourage at all, is he? No. Very neutral and like... It's like a disease. It's like having... yeah, exactly. And you're sort of just... Yeah, I struggle with David. Yep.
Ja, okej. Okay. Thank you. Mm, tack så mycket. It's okay. Ja, vem tittar vi på nu? Ja, det var några som faktiskt använde fiskespöt. Ja. Vi kan ta en titt på en trojka bestående av Ellen, Ola och Erik. Yeah. Ja! Jo. Den här skulle kunna gå långt, men det finns inget redskap som är tillräckligt tungt för att kunna fläfflas iväg. Så jag kör den och fiskespöt. Ja. Ost och spö. Liten ost och stort spö. För den här får man bra fjong på. Sen beror ju på hur lång linan är förstås. Hoppas inte någon jävla lallare som har gjort den här... Det är jag. Gud, den sitter inte ens fast. Jag är ju ingen fiskare heller. Ävla dumt gjort av mig. Nej, men så ska det inte vara, va? Ska det vara så? Ska det vara så här? Kör vi. Bra! 26 meter och 20 centimeter. Ja, när det gäller att få mat att flytta sig, då är jag väldigt duktig på det. Oftast mot mig, inte ifrån mig så mycket, men det här var också intressant. Okej. Nej. Vad fan händer nu? Ja. 16 meter och 7 centimeter. Det är inte... Försök ett. Ja, det här blev inget bra. Är du med då? Första försöket. 14 meter. Det hade ju för fan någon typ kunnat kastat längre. Allting handlar om hur hårt jag vågar snärta iväg den, va? Och jag vet inte hur många kast jag har i kroppen, va? För att det sliter något oerhört på ländrygg det här. Det här är inga... Det är problem, det är problem. Jag har så jävla lite tålamod. På riktigt alltså, hur fan orkar folk fiska? Det där var längre! Lite studs på den faktiskt. Det var längre! Precis som jag tänkte så här, kan inte göra det bättre. Det gjorde jag lite bättre. 28-10! 28 meter och 10 centimeter. Nej, men det var bättre då. 22 meter på försök 2. Okej. Det är nog 40 verkar det vara. Ja, det var sämre. Då är du med! Tredje sista. 28 meter och 90 centimeter. 33,2 meter på försök 3. Vad var det? Jag vann, ja! Okej, här kommer det. Gör något bra det här nu. Spjut har inte heller sysslat med. Men här försök nummer 3. 12 meter. Ja, det är värdelöst. 12 meter och 90 centimeter. Framförallt känner jag mig så jävla dum i huvudet just nu att jag inte... Vet du vad, Ola? Med viss rätt, ska jag säga. Med viss rätt. Tack. Bra jobbat. Nej, inte alls. Ett gott försök? Nej. Nej, jag måste säga... Jag håller med dig där, Ola. Hur fasen har folk tålamod och fiske? Det är ju... Det är ju så svårt! Ja, och så tråkigt. Ja, absolut. Ja, men... Om man kastar iväg spöet hela tiden så blir det ju svårfiskat. Ja, men jag tycker det var lite uppfinningsrikt att du försökte göra om det till någonting annat. Håller du rullen då? Håller du en liten hand på kinden på rullen? Ja, det är som du, ja, du ska väl behandla dina verktyg som om de vore barn. Ja, men absolut. Erik, du är väl nästan proffsfiskare. Har inte du varit så där? Jo, jag fiskar. Ja, jag gillar fiska. Kände så här och... Ja, exakt. Ja, och ändå jag... fick du spö av någon som är van vid spö. Ah. Ah. Hey. Ah. Det där var riktigt bra gjort. Ja. Ah. Ah. Jag har fiskat mycket i Vingåker. Ja, det måste jag ha gjort. Men vi har ju någon kvar. Vi har Marika kvar. Frågan är ju nu om hon kan slå Ellen här. Det är svårt att läsa än. Hon sitter alldeles ja, hon är tyst. Väldigt... Hon är väldigt tyst. Ja. Jag kan läsa det, tror jag. Vi tar en titt på det. Jag gillar optimismen. Det är 50 meter. Ja. Men skulle det bli längre, då mäter vi vidare. Ja. Bara om det kommer upp till... Ja, om det kommer upp till huset där och klirrar en ruta. Ska vi se vad vi har att slå med. Den här vill vi inte... Och gjorde du den i syslöjden, eller? Träslöjden. Eller träslöjden. Jag kan inte skilja på... Måste man använda sig av de här grejerna? Nej. Hej! Får jag störa dig mitt i joggingturen? Då gör vi så här att... Hej, David.
Niklas. Jag har inte hälsat på dig. Hej, Marika. Niklas, du är min hjälte. Du kommer göra att jag vinner det här. Okay, så min plan är så här. Är det okej att springa med den här? Känns det okej? Ja, det skulle gå bra. Så om du ställer det här med liksom ryggen hitåt. Liksom, för du är, det här är liksom som ett slag. Då tar jag lite mjukt så. Och då fattar du, då ska du bara upp dit. Just det. Ja, då kör vi. Klara, färdiga, gå! Oj, vilket bra slag. Heja, heja! Oh, sista biten var, du orkar! Lite underskruv. Ja, lite under den. Som backspin. Ja, precis. Där. Tack så mycket! Klurigt! Han är långsam, David. Så du behöver träna lite mer. Kom igen, David! Höga knän! 60,5 meter. 60,5. Yeah! Du är klurig alltså. Nu vet jag ju vad ni tänker här hemma. Var det där verkligen ett riktigt kast eller slag? Eller var det bara en taffligt utförd uppragning? Ja. Jag tycker att Marika var uppfinningsrik här, så att jag ger henne godkänt för det här. Så att det blir 5 poäng till dig och till Niklas, som ju i och för sig tog in som utomstående. Eller innanstående. För han är faktiskt här i publiken. Så nej! Vad kul! Så får det bli. 5 poäng till dig och Niklas. Och sen så blir det 4 till Ellen, det blir 3 till Erik, det blir 2 till Al och det blir 1 poäng till spjutkastaren. Ola. Ja. Så här är det, ställningen. Då ska vi se vad ställningen blev. Slår vi ihop det här, då kommer Marika som ett spjut då, mot toppen. Men vi har som sagt, i toppen ligger Ellen 25 poäng, oj, Erik 23 poäng, Marika 22 poäng, Al 20 poäng och Ola 19 poäng. Så det är väldigt jämnt. Superduperjämnt. Och nu måste vi påminna oss, vad är det vi tävlar om här ikväll? Vi har ju de här otroligt fina älgrelaterade prylarna och även helg då. Men vi har det pulvret av... Älgpulver. Ja, den där ja. Och ja, ett älghorn, ganska tydligt skulle jag säga, ganska tydligt. Och det är väldigt jämnt, det är väldigt spännande, men allt kan vända och allt kan hända i finalen. Då har det blivit dags att spela final här i Bäst i test. Det är otroligt spännande. Erik, ja, kan du göra oss äran att läsa upp detta brev högt? Det här är ett väldigt komplicerat test, så lyssna noga. Och sen lyssnar ni på mig. Gör så mycket juice som möjligt. Du måste först välja en frukt och ett verktyg. Om du väljer samma verktyg som någon annan måste du göra juice med ögonbindel på. Nej. Om du väljer samma frukt som någon annan måste du göra juice med ena handen bakom ryggen. Om du väljer samma verktyg och frukt som någon annan måste du göra juice med ögonbindel, ena handen på ryggen och stå på ett ben under hela testet. Ni har 60 sekunder på er. Er tid börjar på Davids signal. Okej, nu kommer jag att förklara det här så att ni förstår. Ja. Ni kommer att få, alltså, välja en av de här frukterna. Det är ananas, vindruvor, kokos och lime. Ni sen kommer att använda ett av verktygen, alltså hammare, pincett, garn och sko. En frukt och ett verktyg. Det som ni tror då producerar mest juice. Men om ni väljer samma som någon annan så kommer ni få då diverse motstånd i form av, det kan bli ögonbindel då, hand bakom ryggen eller både och stå på ett ben. Så då vill jag be er ta upp era skyltar och så skriver ni en frukt på den ena skylten och ert val av verktyg på den andra skylten. Håll dem sen emot er kropp. Mm-hmm. Är det här en hel frukt? Eller vindruvor räknas som en frukt, ja. Ola är klar, föredömligt. Håller du håll dem mot kroppen, Ola. Och då verktyg i höger hand. Verktyg i höger hand. Okej. Okay. Vi börjar med Ola. Du kan visa upp vilket verktyg du har valt. Du har valt verktyget sko. Oh, ja. Oh, klassiker. Då kollar vi vad Marika har valt för verktyg. Hammare. Än så länge, inga komplicerade händelser. Al Pitcher, what tool have you chosen? The shoe. Nej. Så det betyder att Ola och Al kommer att ha ögonbindel. Aha. You will be blindfolded. Ah, brilliant. Ja, brilliant. Ja. Erik, vilket verktyg har du valt? Garn. Det verkar inte där någonting. Ellen, vilket verktyg har du valt? Hammare. Nej. Det betyder att Marika och Ellen kommer att ha ögonbindel.
kung! Då tittar vi hur det står till med frukten. Ja. Ola har valt limefrukten. Ja. Marika har valt ananas. Felstavat men godkänt. Al Pitcher har valt grape. Det är vindruva kan jag förklara. Så det är inget som har hänt här. Erik har valt vindruvor också. Det betyder att Al och Erik kommer att ha handen bakom ryggen. Ja. Du kommer att bli blind and one-armed. And your hand behind your back. No problem. And on one leg. On one leg as well. Yes. Ellen har valt ananas. Det betyder att Marika kommer att ha handen bakom ryggen, ha ögonbindel och stå på ett ben. Och det kommer du också göra. Ja. Har ni alla förstått? Ja. Ja, det här är glasklart. Då är det dags för själva finalen av finalen. Det är dags att producera juice. Har alla förstått? Är alla beredda? Jaha, ja. Hur lång tid har vi på oss nu då? Ni har en minut på er, 60 Oj. Sekunder på er, 60 seconds. Ja. Och tiden börjar nu. Ah! Oj! Vi ser här... Där. Då jobbar vi med garnet! Då jobbar vi med garnet! Ellen har satt garnet, gå! Fabrik och garnet mosar där. I, ja, ja. Så här vi gör med garnet! Där är Pitcher. Knåda garnet! Har också en, fått igång en hammar. Det är det att kolla. Ja, pressar. Ja, jag pressar. Jag pressar, pressar, pressar ljus. You don't have to jump. You can stand still. Just stand on one leg. 4, 3, 2, 1, 0. Sluta producera juice. Tack så mycket. Bra jobbat. Och då kan ni komma tillbaka och sätta er i sofforna igen. Varsågoda. Ja, vilken rafflande final. Och här var de ju verkligen under press. Och hur levererade de här? Ja, här ser vi då resultatet från juice-kampen. Vi kan se till att Erik får ju 5 poäng. Tydligt, för... tydligt! Ja, det är tydligt, det är tydligt. Ja. Och så har vi Ellen på 4 poäng och sen i fallande skala hela vägen ner till Al Pitcher. Så det är så. Half glass i half glass. Ja, precis. In this case empty. Men i alla fall, hur blir slutställningen? Det är ju så tätt. Ja, då ska vi se. Då börjar vi helt enkelt nerifrån och säger så att Al Pitcher fick 21 poäng. 21 points. Ja, it's not the best, it's the worst. It's a New Zealand record. It's a New Zealand record, ja. Sen så har vi Ola på 22 poäng på fjällplats. På tredje plats kommer Marika med 24 poäng. Ja, strunt i det där nu, strunt i det där nu. Och i toppen så fick ju Erik 5 poäng för juice-grejen. Ja. Men det räckte inte ända fram. Ellen vinner kvällens program! 29 poäng! Stort grattis, Ellen. Kom fram och ta för er priserna. Varsågod, varsågod. Ja. Vad har vi då lärt oss här ikväll? Ja, vi har lärt oss att det är ingen lek att göra med ananas på kroppen. Och vill ni ha en bra barnvakt, kasta ut lite ärtor i gräsmatten. Så kan de ha någonting att göra de närmaste timmarna. Tack för ikväll, vi ses nästa vecka. Adjö!